Ursäkta, vart ligger Friends Arena? För jag ska inte dit. Här. Aha, jag ska inte dit. Nej. Nej. Vart ska du då? Ja. Jag. Va? Va? Är du okej? Är du okej? Ja. Ja. Tjena på dig, välkommen tillbaka! Vänta, det är någonting som är fel. Ja. Ah, det är prankster-kepsen. Sådär, bam. Och prankster-glajorna. Boom. Nu känner jag mig som en riktig prankster. I alla fall, välkommen tillbaka till min YouTube-kanal. Mitt namn är Daniel Norlin och om ni inte redan prenumererar på den här YouTube-kanalen så tycker jag faktiskt att ni ska ta och göra det direkt så att ni inte missar nya videos. Och i dagens video så tänkte jag faktiskt... Varför står det så här? Jag tänkte faktiskt härma folk så här genom att gå fram till dem och bara fråga någonting så här. Och sen så när de säger någonting så ska jag härma dem direkt. Och det blir så här fett stelt, fett awkward och jag tycker det är kul. Och jag hoppas att ni också kommer tycka det är kul. Och om ni är redan taggade så tycker jag att ni ska tumma upp den här videon. Och... Fan, vi har 2 minuter kvar tills ringklockan börjar här. Lyssna, vi spolar framtiden. Bam! Där hör ni ringklockan! Glöm inte att klicka på ringklockan för att inte få, eller för att jag menar, för att få en notifikation när en ny video släpps på min YouTube-kanal. Det är det bästa. I alla fall är det inte så mycket mer att säga förutom att kommentera. Glöm inte heller att kommentera pinsamma grejer jag ska göra till nästa video. För att i den här videon kommer inte jag kunna använda de här pinsamma grejerna lika mycket liksom så. Men jag läser i alla fall alla era kommentarer. Jag liksom svarar på vissa av er, så det är bara skriva. Och glöm inte heller att följa mig på Daniel Norlin på Instagram. Så för att där brukar jag så här lägga upp lite stories och grejer och lägga upp bilder och så vidare. Så följ mig Daniel Norlin, bästa. Vi kör igång direkt videon. What's up? What's up? Ja. Vad händer? Ska jag gå och pranka dem? Vad stelt. Vad stelt? Ja. Ja. Vad är du? Vad gör du här? Ja. Jag chillar. Okej. Okay. Är det här något prank? Hur går det med livet? Ursäkta, vet du hur jag kommer till Solna centrum? Solna centrum? Jag tror det finns en buss. Men det är typ... Vänta. Ja, alltså... Du kan gå konduktören där inne. Ja. Vad kostar den nu då? En beror på 9,30. Ja, vad vill du veta? Det finns så mycket. Ja. Det beror på vad. Alltså... Ja, vi har ju... precis. så att vill du provsitta? Nej. Nej. Hoppa in i den. Nej. Okay. Ja, det var kul. Kan du göra det med min kollega? Ja. Ja, ah. Kör. Kör. Älskar du inte mig? Älskar du inte mig? Ah. Det är vart Friends Arena ligger. För jag ska inte dit. Jag ska till Mall of Scandinavia. Ja, det är där. Det är där. Ja. Ja. Nu häng... Du... Nej! Nej! Jag bara driver bara. Ursäkta, vet ni hur man kommer till Friends Arena? No. Inte det. Är det dit? Ja, men jag tänker, på jag tänker om det är ner och under. Till höger. Eller under. Ja, kanske. Ja, kanske. Jättebra fråga. Alltså, jag vet. Inte men vadå, så ni vet inte hur man går? Jag har aldrig varit där. Ja. Jag ska på så här dejt. Alltså, undra typ så här. Har ni något tips på något så här bra matställe? Alltså om jag ska så här, ta min dejt till. I Mal. Jag har hört att Klang är riktigt fin och ja. Kör på det. Jag har hört att det är god mat också. Ja. När ska du på dejt? Vad heter du? Ja, du. Vad heter du? Vad heter du? Han är YouTube. Han kände YouTube. Är du? Känner du inte han? Men vad fan? Lägg av! Du har en hår. Friends... Vänta, vad heter den här arenan? Friends Arena. Hur kommer man? Du går under down... Du går ner, down, straight out. That's it? Yeah. Did you get it? Nej. You want to go there? Friends Arena. Hej. Gå fram hit. Sen till höger. Ja. Får jag ta en bild med dig? Ja.
Vadå? Alltså, vadå? Vadå? Ursäkta, vet ni om man kommer till pendeltågstationen? Ja. Det är, vadå? Ja, här. Ja, här. Vadå? Alltså, nej, va? Alltså, du går rakt. Nej, jag vet vad han gör på allt jag vet. Jag vet vad han gör på, jag vet vad han gör. Det filmar en i video. Nu visste det. Jag visste det. Jag såg så här precis. Hur känns det? Jag kollade så här. Vill du titta närmare? Titta närmare? Mm. Ja. Nej, eller... Jag kan ta dem ut. Ja. Nej. Ja. Nej. Ja. Ja. Nej. Nej, det är... Platinerat med 18 karat guld. Mm. Och silver. Platinerat med rhodium. Och rhodium, ja, samma familj som platinum. Mm. Exakta hårt, byta in färgen. Mm. Ja. Och Swarovski kristall. Wow. Alltså, jag visar dig någonting. Man kan förminska den. Ja. För att ta en extra... Okej. Okay. Då kan man inte köpa. Det är bara så här utställningar. Och jävlar mannen. Fan vad sjukt. Åh jävlar, ser du vad man gör eller? Woo! Damn. Du, hur man kommer fram till... Jag måste bara gå runt och tänka. Vänta. Jag har ganska bråttom. Oj, men vänta. Vad har du bråttom då? Jag ska... Va? Jag ska cykla. Ja. Nej, så det är skog där borta. Ja. Vad var frågan? Va? Jag skojar, kolla efter. Vi håller på att filma ett prank. Har du också en YouTube-kanal eller vad gör du? Du filmar. Jag har Downhill-kanal. Vad heter den? Downhill-kanal? För du var fett grym. Alltså, han var fett grym. Alltså. Vad heter den då? Downhill Boys. Och sen... har vi en annan som heter Wannabe Game Kids. Wannabe Game Kids, Downhill Boys. Checka in, kommer finnas en länk i beskrivningen. Bästa, har det så bra. Det är legit content. Det är legit content, tack för pranket. Det var jag som beställde. Ja? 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 Uber Eats. Yes. Va? Ja. Ja? I don't... Uber Eats. Ja. Ja? Why do you want? I go to... What do you want? Jag prankade precis honom. Vad heter du? Marcus. Tja Marcus, Daniel. Vi tänkte bara så här, han ville vara med på ett prank. Han frågade, han undrade vad vi gjorde, så jag bara, vi gör pranks. Han bara, kan jag vara med och göra en reaktion, sa han. Jag bara, okej, visst. Så nu ska du gå fram till någon random person och härma personen. Ja. Du ska gå och fråga någonting bara, och sen ska du bara härma. Ursäkta, stanna. Jag mår inte bra. Okej. Nej, stanna. Nej, för jag har bråttom. Assan Marastar. Okay. Jag ser dem filma. Vart ligger Friends Arena? Var Friends Arena ligger? Är du blind? Så, hur tycker ni att det gick? Hyfsat bra. Alltså, det var svårt att få folk att stanna liksom. Ja, exakt. Ja, men du gjorde ett bra jobb. Fett bra alltså. Nice. Så glöm inte att prenumerera på hans YouTube-kanal. Du hade två stycken, eller hur? Ja. Vad heter de? Downhill Boys och Wannabe Game Kids. Bästa. Boom. Jag filmar över där. Vilket han vill. Ja, tackar. Vi håller på att filma, Ska jag driva min kollega också? Eller? Ja, gör det. Okej, bästa. Vi håller på att filma. Jag håller på att så härma dig hela tiden, du vet. Jag ska bara, vi håller på att filma. Vi filmar nu. Det var lite jo, det var fett bra. We are filming, man. I'm just repeating. Okej, då provar du bra, man. Ha det bra. Prenumerera. Ja, kör. Prenumerera på Daniel Rolin och likea och prenumerera. Prenumerera. Och du måste också säga något. Typ så här, vi ses i nästa video. Ja, vi ses i nästa video. Hej då. Hej då. Vad sa du?
Får jag ta bild? Ja. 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 Ja, hon vill ta, hon vill ta en bild med er två. Ja. Nej, med dig. Med dig. Med dig. Med dig. Ja, exakt. Ja, exakt. Ja, exakt. Precis. Med dig, precis. Ja. Ja. Precis. Precis. Exakt. Exakt. Ja, som vi tar en bild. Så ni båda bara ställer er. Ja, men ni två ställer er. Ja, så blir det, så blir det en jättefin bild. Liksom. Ja. Så tar vi med skylten från Friends Arena. Ja. Det blir jättebra. Så har vi det som omslagsbild på Facebook. Exakt. Ja. Hur mår du?